Hallå mina vänner, hoppas allt är fett bra med er. Med mig är det så bra och idag har vi en riktigt bra dag framför oss alltså. Vi på kanalen här, som ni vet, är ambassadörer för Elgiganten Gaming. Och den här videon är i betalt samarbete med just Elgiganten Gaming. Och idag så har vi en fett kul plan. För att vi kommer möta upp Martin Boom och vi kommer ha en hel Elgiganten butik för oss själva att bara så här, göra vad vi vill i. Och alltså det är ju riktigt så här barndomsdröm. Och vi kommer också ha Elgigantens nya butik. De öppnar en helt ny butik i Stockholm City. Alltså mitt i Stockholm i Gallerian så öppnar de en ny flaggskeppsbutik som vi kommer ha ikväll. Så det här är alltså innan the grand opening av butiken, vilket det är så fett. Och jag tänker så här också. En till barndomsdröm vore ju typ så att övernatten i Giganten. Alltså så här verkligen bara sova hela natten, stå och laga mat, alltså så här borsta tänderna, ni vet hela det. Droppa en like så ska vi se vad vi kan göra i framtiden. Alltså, vi kan då snacka med Giganten-gänget. Så att säga att vi får 75 000... Ni får droppa en like i alla fall. Vi får se att ni vill se det här i framtiden, så ska vi se till att få det hända. Så. Vi har ungefär 10 minuter när vi är framme. Vi ska som sagt till Gallerian mitt inne i Stockholm City. Och när ni ser den här videon så kommer butiken vara öppen. Så att den kommer öppen för allmänheten då. Så att det bara drar förbi mitt inne i Gallerian ligger. Det går inte att missa liksom. Det kommer vara så maxad butik. Okej, nu är vi framme alltså. Där borta är Plattan. Och sen här är Gallerian. Jag tror jag ser Bumbi på plats här sen. Hello! Nämen! Har ni stått och väntat länge eller? Ja, L57! Nej, vänta, jag tror jag har fått fel gram. Det är lite för många siffror där. Ja, jag väntade med L57 men det funkar väl. Jag får ge mig ett år att uppgradera mig alltså. Nästa sommar. Välkommen! Hur är läget? Det är bra. Har ni Maja Dula sett butiken? Nej, jag har sett butiken. Har ni också sett butiken? Ja, ja, eller ja, det kanske vi har. Det får du väl se. Har ni haft en bra resa, boys? Ja. Nej. Okej, delade meningen. Åkte ni tillsammans eller? Nej, men det har varit bra. Jag har bara försökt vara lite ärlig. Jag skojade bort. Har ni era backstage-nycklar ni har eller? Jajamän. Har vi fått tillåtelse för det här? Det vet jag inte. Endast personal. And influencers? Oh, jag trodde att larmet skulle gå. Snälla, inga larm alltså. Nej, inga larm. Oh. Ja. Let's go. Inget larm. Vi är inne nu. Okej, ta allt ni ser. Det är en dammsugarpåse. Nu är vi inne. Nu är vi inne. Okej, ni som vet det, vart är gamingavdelningen? Där. Titta, det står gaming. Games, gaming, games. Gamers, gamers, gamers. Är det Ninja Moves eller någon uppvärmning för imorgon? Det är en L22 ju. Är det vilda? Är det 3D-grafik eller? Jag vet inte, någonting. Hur är läget? Det är jättebra, är du själv? Det är bara bra alltså. Nice. Hitta gamingavdelningen direkt. What's up, Frida? Eller hur? Kolla vad fin den är. Den är inte bäst bara för att du jobbar här, Frida. Den är ju såklart bäst för att jag jobbar här. Men Frida, visst, du jobbar på Kungsgatan förut. Ja. Du kommer börja jobba här eller? Nu har jag flyttat till nya flaggskeppet. Nu är vi i Gallerian. Ändå så nice. Liten men fet avdelning. Ändå nice. Nu ska vi filma någon TikTok här. Alltså. Bum, kom du förbi eller? Ja, du ska stå där till när jag ska stå här borta. Vi står alltså i skyltfönstret nu. Här är liksom... NK rakt över, där står Maja och filmar. Vart skulle jag stå någonstans? Hon står där nere och guidar då, ser ni? Här, kolla, alltså, det här är ju verkligen ett skyltfönstret. Ni får se sen på TikTok ifall det här blir bra. Gå in och följ Elgiganten Gaming på TikTok. Och mig på TikTok om man vill det. Man vill se lite God Gamer footage alltså. Yeah! 65 tummar där som står. 65 tums OLED. Man vill inte knuffa ner den där alltså. Åh. Okej, snälla, gör inte sådär. En gång till. Åh, tänk den här liksom. Någonstans där ute finns någon fail-video på någon stackare som har råkat liksom. Vi körde domino med OLED 65 tummare. Jag tänker köra en lite snabb rundtur, kolla in butiken tillsammans. Jag har inte kollat det så att... Här är våning 2 man kan gå in. Det finns också våning 1 som man kan gå in på. Går man in på andra plan så kommer man hit. En lite kaffebryggare. Det här är den jag är hemma. Kan rekommendera. Bra grejer. Kom för gaming content, stanna för kaffe content. Sen här är vi gaminghyllan. Vi har mackan och WhatsApp. Vi har Xbox Gear. Xbox Series S. Alla spel. Här har vi... Okej, vi har 3060 Ti. 3070 Ti. Det är en massa PC-komponenter. Här är ju broadcasting. Här är ju Blue Yeti. Alltså bästa starter-mikrofonen. Jag hade den där till jag hade typ 150 000 följare. Något från noll. Fantastisk. Elgato-produkter. Bygga datorprodukter. Kablar.
Xbox-kyl. Oh my god, Bumpy Cheese. Alltså, jag tyckte jag kände mig iakttagen. Hallå, har du kört nya OLED-switchen eller? OLED-switchen? Ja, jag ser att den finns lager här ju. Jag har faktiskt inte spillat på den ens. Har du inte? Nej. Den ser så nice ut. Mm. Jag gillar ju, jag har ju vanliga switchen, älskar den. Men, oh, 600 rabatt öppningserbjudande. Passa på. Ja, nu gör inte så här mot mig. Min plånbok kommer hata mig. Passa på. Den kommer hata ännu mer om inte du passade på med det här priset. Och jag köper dem typ 2 veckor när det är fullpris, ja. Okej, okay, all right. Sen har vi mer gaming. Vi har PlayStation här. VR. Ja. Vad är det som händer här? Jag försöker att hitta VR-box i Jönköpanten, men... Jag hittar bara tv-apparaterna. Så att... jag får nog leta någon annanstans. Ska jag ringa din mamma? Har du tappat bort den där? Jag kör värsta rundtur. Jag bara, men här har vi tv-apparater. Så har jag någon sitter och gråter och V-box. Oh, har du fixat saccosäckar eller? Ja, vi ska sitta här nu. Är det till mig? Ja. What's up? Vad nice. Slå dig ner. Okej. Okay. Ta en plats. Ta ett säte. Oh, vet du vad som hade varit nice nu? Om vi hade tillgång till lite spelkonsoler så hade vi kunnat koppla upp här då. Den kanske kommer. Bumby. Hej. Är det dags för lite games eller? Det är dags för gaming. Jag väntar på dig. Jag ska bara snabbt montage. Jag ser att du sitter helt redo här med allting. Men efter det, okej. Okay. 2 minuter. 2 minuter snabbt montage. Ja, men bra. Det är dags att sätta oss och gamea. Jag fick i uppdrag att fixa en konsol. Bumby snackade om att han hade hittat snacks också. Jag vet inte vart han gjorde det. Vi kör så här. Bara larma av den. Okej, okay, känns jättefel, men let's do it. Här har vi godis. Det var... Okej, det var inga dåliga sizes. Ni som vet vad det blir. Alltså. Självklart. Mackan, kan man, är det dig man snackar med när man ska sno en godispåse eller? Ja, vi löser det. Nice, tack. Så inte något larm går så fort jag öppnar påsen liksom. Hela byggnaden går ner i så här shutdown-läge. Here you go. Tack som fan, vad gulligt. Hur går det med... Oh, är det, var det här godiset ni tog eller? Vad körde ni? Kina, ändå nice. Tänk sen i framtiden när vi går runt den här butiken och typ ut och så här shoppar någonting. Så kommer vi ihåg våra minnen från när vi var inne och blev skrämda av högt intro till Forza här. Jag poppar min godispåse här. Det är hög volym. Är på LT. Sen har du... Har du kört Forza förut? Alltså, jag tror inte det. Jo, nej. Jag tar det som ett nej. Vänta, var det i Forza de hade den här Lego-grejen? Ja, jo, det var Forza Horizon. Det var 4 var det. Jag kommer ihåg att jag körde på typ E3 eller någonting. Ja, okej. Nu kommer ett hopp. Kom igen. You can do it. Titta hoppet. Titta. Nej! Byter man bil nu eller? Ja, nu är nästa bil alltså. Nu är det din tur. Är det min tur? Nu är det min tur. Här är livet alltså. Tutti frutti i ena handen. Mitt i. Bumby, ifall du kan gissa bilen här då. Gissa bilkärnen. Kan det vara en Volvo 240? Hur känns alltså, det egentligen att sitta här och gamea efter stängning innan öppning? Alltså, framtida Morris som går in i giganten kommer att vara avundsjuk på Morris i nutid som bara sitter och gamear och sitter och käkar tutti frutti och bara sitter... Vilken tv valde du? Valde du bara någon random eller? Alltså, jag tror jag valde den där saccosäckarna stod framför. Ja, det var det. Ja, det märks att du har kört det här innan. Ja, jag har några 100 timmar alltså. Det här är... Men jag har bara kört introt en gång. Bara en gång än så länge. Akta luren! Aj, aj, aj. Kan man köra allt man kör på typ? Nej, typ murar, vissa träd går och kör över. Men det är inte Just Cause liksom. Nej, för jag tänker på GTA 5. Där kan du köra in en liten buske och då tvärstannar. Jag vet! Liksom. Tennisnäten på stranden, kör man in i dem i GTA så är man kör liksom. Oj. Kan du byta bil? Nu är det dags för dig då. Jaha, okej. Okay. Här.
kör. Alltså, okej. Okay. Ta. Ja, kör Bumbi, vad tycker du om Forest än så länge då? Ja, det går snabbt med bilarna. Det går väldigt snabbt med bilarna nu! Hallå! Vem kör de offroad? Va? Men de kickar tillbaks dig! Ja, men de kör ju offroad! Ska vi spela lite Halo nu eller? Bumbi, vad sa du för någonting? Vad tänkte du? Jag känner att nu har vi gamat och nu vill jag göra någonting som man alltid har velat göra när man har varit i en stängd butik efter... Alltså man har haft drömmen om det här. Mhm, visst har man? Jag vill okay. att vi ska köra kurragömma här. All right. Okay. Och jag vill gömma mig, för jag är bäst på att gömma mig. Så är ni det, två får det veta. Känns som, det här känns som det är riggat. Det känns som du har tänkt ut där en vecka. Han sa nyss att han var bäst på att gömma sig. Ja. Tänk om vi hittar honom på så här 15 sekunder då. Vi kommer hitta honom på inte göra. Det här är ju ryktet förstörande för all framtid. För framtida kunna gömma lekar. Alltså. Ja. Ja, men alltså okej. Okay. Men om ni räknar till... Hur mycket får vi? Ska jag få en minut på mig att gömma mig? Ja, 60 sekunder. 60 sekunder. Mm. Det är lagom. Okay. Och sen så får ni leta. Och så får man se point of view från era kameror. Bumbi, är du redo? Jag är redo. Okej, jag blundar nu. Jag räknar från 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okej, let's go. 60. Bumbi. Okej, om jag vore Bumbi, vart hade jag... Jag tävlar emot Hult nu, alltså. Nu kör vi snabbt där. Okej, Bumbi. Är det någon? Kom ihåg att Kina snack står på spel här. Har vi någon Bumbi här? Har han gömt sig bakom någon monitor? Oh! Jag hittade det! Jag tog det! Nej! Jag tänkte att det var... Jag trodde att det var bra gömställe. Vart är Hult någonstans? Hult! Jag hittade honom direkt! Jag kollade exakt det här stället fast längre bort. Gjorde du? Ja. Jag tänkte bara, han lär ju säkert gömma sig bakom någon. Okej, men hallå. Ja, vi kör så här. Jag gömmer mig nu då. 60 sekunder. Ni får räkna, jag gömmer mig. Ni är teamletare då? Ja, okay. Men då står vi bakom dig. Ja, och njuta. Okej, stå ni ut. Räkna högt från 60 till 0 då. Okej. Okay. 60. 59. 58. 56. Vart kan jag gömma mig? Här. Kan jag gömma mig här någonstans? TV-apparaten är här. Jag sitter längst i hörnet. Ja. Ska jag gömma mig i hörnet eller? Ska jag gömma mig? Nej, jag gömmer mig här. För då kan jag titta ut. Jag lägger mig på golvet. Kolla, jag har sniken. Jag ligger legit på golvet nu alltså. Min skugga syns inte heller. Om ni någonsin är på den här elgiganten, okej? Okay? Och så går ni förbi tv-avdelningen. Tänk på att jag har legat där och gömt mig. Kunde jag jobba? Det är så konstigt. Gör det. De är där. Varför var mitt gömställe så dåligt? Är han där eller? Nej. Ja, du var vän med ryggen. Jag trodde att du klarade mig. Jag är jättebra. Jag är legat där aslänge. Jag tyckte jag såg någon skymt av någonting där. Ska vi köra en sista låta Hult gömma sig egentligen då? Jag vill gömma det eller? Okej. Okay, vill du gömma Hult? Jag tror på gamingavdelningen. Jag hade ju gömt mig i gamingavdelningen om det hade varit jag. Eller? Slå inte ner den här TV-apparaten bara. Jag tror, eller? Är han här under? Nej. Är det någon Inception här? Ja, det är Inception. Vi kör ju kunna gömma rätt efter Hult. Har ni sett honom? Nej, jag har inte sett honom faktiskt. Har han swishat och mutat det eller är det? Nej, jag fick inte säga. Okej, då tror jag inte att han är här, eller? Nej. Åh, jag hittade honom! Han springer! Nej, vart tog jag vägen? Han sprang tillbaks! Då hittar han honom. Vart är Bumbi någonstans? Ja, han står där borta. Är det sista rundan nu då? Ja. Som vi har gömt oss på tidigare. Nej. Ni måste gömma er på samma område. Ja, samma område. Nej, okej. Okej, då gömmer vi oss nu då. Lycka till!
Jag vet inte, har du hittat något bra gömställe? Dina gömställen var ju skitbra. Jag vet inte, kassan? Toan är ju bra gömställe, men inte så nice att sitta där och bara chilla. Ska vi vara vid, alltså, boka och hämta där borta? Typ. Boka och hämta, okej. Okay. Tänk för en detalj. Kom här, kom här. Vad är det här? Skojar du? Ja, det var här det spökade förut. Håll i sig. Åh, kan vi gå till E-giganten? Får vi gå här eller? Ja, gör det. Så länge vi inte river ner något inför öppningen i Bonn. Jag önskar att någon stod här utanför på gatan och filmade oss där vi står. Ja, men alltså, det ser så sjukt ut. Bra vinkel. Jag hör honom där borta. Han pratar med honom. Oh my god. Det var bant. Tror att han skvallrar. Tänk om han skvallrar. Fram sig tyst. Har du varit attackerad? Jag har suttit här typ i 5 minuter. Bamse, du skvallrar inte. Du är riktig broder alltså. Jag tog in kameran så här. Men ni var så gröna på grund av... Va? Har du varit här och letat efter oss? Va? Vi har stått där hela tiden. Ja, okej. Wow. Men vad blir ställningen då? Alla vinner, eller? Alla vinner. Ja, men då är väl alla glada då? Då får väl alla dela på Kina-puffarna. Vad heter de? Bumbi for president, alltså. Kina-puffar, alla delar. That's all we need, liksom. Bamse, du skvallar inte. Jag och Bumbi var så rädda att jag skulle berätta vart vi var. För att du kommer in, tittar på oss och så går du iväg igen. Alltså, det var en sån skräckfilm, alltså. Jag undrar ifall folk som stod utanför vad de tänkte när vi sitter två fullvuxna grabbar. Det var faktiskt. Du såg det eller? Ja, jag såg att det var några som bara... Vänta, det blir taggade någon TikTok också. Ja, precis. L22 med Martin Bum i skylt. Vet ni ifall vi kommer ut ur butiken eller är vi inlåsta, va? Jag tror att vi... För jag vill gå ut och kolla hur det ser ut när det är... Så jag tror vi är helt inlåsta här nu. Kolla, om man kollar här. Går ut nu. Kan vi gå ut? Ja, men inte fortsätta in i gallerian. Nej, vi vill bara kolla lite, för man får se... Ja, visst. Okej. Okay. Ja, men då hänger vi med. All right. Oj. Oj. Hur långt kan vi gå? Kan vi gå liksom typ fram? Kan man stå vid fönstret, glaset där, tror du? Ja, det kan vi. Det kan vi. Wow, vad coolt det här är. Wow. Kolla, det är helt nedstängt i gallerian. Kolla. Alltså, det här är så häftigt. Kolla. Wow, vad mäktigt. Om ni inte trodde på oss att vi var här när det är ingen annan här, så kan ni tro på det nu i alla fall. Där är giganten. Man kan till och med se att den är, de har dragit för igen där. Det är lite, ni vet, så här, vad heter det? Vad heter det? Zombiespelet. Nej. Dead Rising. Jaha, när de är i gallerian. Man har så 72 timmar i gallerian. Det är Dead Rising-känslan med övergiven galleria som är ett kolsvart. Det enda som fattas är bara massa zombies som springer runt liksom. Ja, det här är ju... Det är väldigt fint dock. Ja, det är det. Alltså, det är nu man ska ta Instagram-bilder med hela gallerier i bakgrunden. Ja, precis. Ja, tillbaks till giganten. Nice. Tack så mycket. Jag får tacka själva. Är det tältdags eller? Ja, jag tror vi ska tälta. Ska vi börja? Ja, det blir sent. Så vi har någonstans att vara sen, va? Morris, jag ser dig. Du ser lite trött ut. Hoppa på här. Nu kör vi till tältet. Och vi går på barndomsdrömmen då. Är det... Okej. Hur snabbt får vi köra då? Min försäkring täcker upp till 25 km i timmen. Okay. Så det är bara, oh my god. Ja, förlåt, det var det. Let's go! Akta till att prata. If you leave it Tokyo, I'm a fire. Dra in med bilen. Nej. Vi vill inte välta några Apple iPhones och grejer. Okej, akta, här kommer dyra saker. Dyra skärmar. Okej, okay, så släpper jag här nu. Ni håller inte. Är jag ensam nu? Är det famous tält eller? Kolla tältet. Nej. Är det tältkam här? Det här är ändå, det här blir stort. Ja, det är nice. Ej, kolla! Åh! Oh. Vad är det här? Nej, vad sjukt, kolla! Okej, vi har varsin sovsäck. Oh, vi har VR-brillor. Vi har en Xbox-kylen. Här har man ju kunnat tälta, om man vill. Alltså, jag kryper in där, alltså.
Ja, häng, gå in. Häng med. Okej, okay, förlåt. Det här tältet var jättestort. Ja, det var, jag tänkte att det inte skulle ha varit så här stort tält som vi skulle ha. Det här var ju typ nice. Men alltså utsikten. Kolla boys. Det här, ja, är livet, det är jag som står här, va? Ja. Det är så här bra. Hallå, det här. Ser du utsikten härifrån eller? Det där är NK. Hallå, det går bra för Elgiganten nu. Den här, ja. jag vill inte veta vad hyran på det här stället är. Ja, det kan inte vara billigt i alla fall. Det är typ den bästa location i Stockholm, helt ärligt. Och Elgiganten bara smockar upp en butik här, det är nice. Alltså, ja, du, ska vi stänga här? Kör vi. Jaha. Okay, glöm inte bort oss, Hult. Nej, det kan jag inte lova. Nej. Jag tänkte gamea, lugn och ro nu. Jaha. Hej då, adjö. Godnatt, farväl. Du kan egentligen spela. Nej! Nice. Oh. Gud, bara hör honom med 3D när han går runt. Ska vi liksom... Är det snacks time eller? Ja, så är det här vi kommer leva på nu. Kan du spränga den där snälla? Kör den! Åh, det spökar där! Han har grisat! Nej! Tror jag aldrig! Kör den här då. Fyll upp den med luft. Och sen så bara smackar den från båda håll samtidigt, fattar du? Jag fattar ingenting. Håll den i mitten så här då. Smackar den med den handen så att öppnar den. Men det kommer ju flyga överallt. Nej, lita på mig, lita på mig. Oh my god. Lita på mig. En gång till. Kom igen. Vänta då. Det flög en. En så flög. Åh, vad god. Är det någon där utanför? Kan jag få en? Var det där Bamse eller? Det var lite saliv på den. Fan, läskigt. Ja, du vaktar. Ja, vakta oss för Bamsebjörnen så att han kommer och bara skrämmer skiten ur oss strax. Du får inte vara kräsen! Du ligger jättebra! Vad är det som händer? Vem är det där? Det är skitläskigt. Här kommer man aldrig kunna sova. Ligger det bra eller, Bubi? Jag är så rädd, jag vet inte om jag kunde komma och sova en sekund alltså. Så gott, bro. Ja, jag får i alla fall sova med en PlayStation. Varför är det så mycket som sparkar utanför? Bubi, tittar upp. Tittar upp. Nu är det jordbävning. Vad händer det? Butiken rasar. Oh my god. Det är det stressigaste tältupplevelsen jag haft i mitt liv. För hur ska man kunna sova här? Åh, det är så mycket som händer. Och det är så varmt där inne. Alltså det är 45 grader där. Jag kan inte vara här. Jag ska ta oss ut. Öppna snabbt, my god. Alltså Bamse, det var 95 grader. Och sen så såg jag någon hand här uppe som ruskade om. Var det du eller? Nej, jag var borta. Du var borta, okej. Nej, men jag annan. Som höll vakt, det var ingen här. Var det svarta madamspöket eller något? Alltså? Igen! Nej, men jag hade det hur lugnt som helst. Är det ghost, är det ghost caught on camera? Är det hashtag real ghost caught on camera? Jag har ingen aning! Hashtag! Vad som händer? Hashtag! Det är ny dag alltså. Det är lite ljusare igår. Gud, det är nu man kommer ihåg och inser att man verkligen är mitt i stan. Alltså det här tältet. Jag gillar att vi står och viker ihop ett tält typ så här 5 minuter innan öppningen. Ja, det är lite stressigt nu för snart kommer folket här och vi måste vara redo. Det är redo. Kläm ihop här nu, kom igen. Push it. Can I get a... Oh yeah. Alltså, yes. Okej, okay. Det var det som gjorde så här. Woho! Kom igen. Vi har gamingdatorer. PlayStation-kontroller. Gamerboys in the open alltså. Yes. Från Elgiganten till Kungsträdgården med bara så här blommande körsbärsträd. Kolla vad fint det är. Faktiskt. Fira diagrafik och grejer alltså. Ja, verkligen. Ja, men riktigt trevligt häng alltså. Bra röj i butiken. Kul att det öppnat. Mm. Väldigt kul att Elgiganten bjöd in oss också. Vi får hitta på kul saker i framtiden. Och vem vet vad som sker alltså. Det kan bli riktigt spännande. Tack för att ni kollat hörni. Ha det så bra. Goodbye. Bye bye. Oh, yeah.